Anhöriga till kidnappade svensken i Mali, Johan Gustafsson i Sydafrika för att följa ett sista bud till terrorgruppen AQIM, al-Qaida i islamiska Maghreb, som håller honom fången. Det rapporterar SVT Nyheter. Johan Gustavsson har suttit fången sedan slutet av november 2011. Nu har anhöriga till svensken rest till Sydafrika för att lämna ett sista bud till extremistgruppen. Det är organisationen Gift of the givers som agerar mellanhand och sköter förhandlingen med gruppen, enligt SVT. Gift of the givers har varit i Mali flera gånger för att medla men jihadisternas krav har hittills varit omöjliga att möta enligt ordföranden Imtias Suliman.